mitt första möte då med andligheten. Det hade jag som 8-åring. Helt oförberedd. I och med att jag visste ingenting om andevärlden. Min kusin mördas. Det uppstår ett trauma i mitt liv. Och dagen efter så ser jag andevärlden. Inte som ett barn som är rädd för spöken under sängen, utan jag ser andevärlden och förstår inte vad det är. Via den här chocken och traumat så hade jag öppnat upp för andevärlden. Och när jag ska öppna dörren och gå till skolan, alltså jag har en sån chock av mordet på henne så att jag... Alltså jag gråter inte ens. Alltså jag stänger in mig i mig själv, så att jag går till och med till skolan dagen efter. Och när jag öppnar dörren och ska gå ut, vi bor i ett radhus, när jag ska gå ut på gården så kryllar det av mörka, otäcka varelser där ute. Och när jag ska gå till skolan så går jag igenom en liten skogsdunge. Och där känner jag att jag får min första personliga demon på mig. Och den sätter sig här på den sidan. Jag hade påbörjat min granskning av New Age, en trosrörelse som uppstått under 1900-talets tidigare hälft av en kvinna med namn Alice Bailey. Det jag hittills hade kunnat konstatera var att New Age är brett och individbaserat. Var och en blir sin egen herre och det är upp till dig själv att bestämma rätt eller fel. Auktoriteter tillhör det förgångna. Rörelsen har en plan för vad de vill uppnå, men som få utövare känner till. En plan som handlar om att skapa en interreligiös rörelse och ett samhälle där kristna värderingar såddes ut. Men för att förstå vägarna in i New Age beslöt jag mig för att prata med dem som varit där själva. Hur såg vägen in i New Age ut? Och vad var deras första intryck? Jag kom in i nyandligheten på den, vi kan säga på den mediala sidan då. Den kom jag in på när jag var 21 år och hade fått mitt första barn. För då började jag fundera ännu mer efter min kusin. Jag hade funderat efter henne alla år egentligen sedan hon blev mördad. Men här började jag fundera efter henne ännu mer och fundera var hon fanns någonstans. Och jag kände att jag ville så väldigt, väldigt gärna ha kontakt med henne. Så att där var mitt första steg, att gå till biblioteket och låna mediala böcker. Men till saken hör att när jag kom hem med de böckerna första natten hemma i lägenheten där vi bodde då, så började det också spöka. Alltså det glas dras över bordet och jag börjar se ännu mer av de här mörka andevarelserna. Jag ser hur de hänger i ett träd utanför köksfönstret fast vi bor 3 våningar upp i ett lägenhetshus. Men som 21-åring så började jag verkligen, verkligen söka efter min kusin. Och det var liksom... att hitta henne har varit drivkraften, kan man säga, i allt mitt sökande. Det första steget var att jag gick till ett medium. Och då var det jag var skild från mitt första äktenskap. Och jag var ensam, blev ensam och hade en längtan efter kärlek, bekräftelse. Jag ville få veta vad som skulle ske i framtiden. Så jag gick till ett medium och hon talade ju in i mitt liv och gav ju mig hopp om en framtid och att jag skulle träffa en man. Och någonstans så gav det mig någonting på insidan som liksom, det blev positivt och hon bekräftade mig och hon såg till mitt bästa. Något som puttade ut mig mycket, det var när jag gick på högstadiet i nian, så var jag lite ängslig.
tyckte det var förskräckligt att tala offentligt inför klassen och trodde jag skulle typ dö och sånt. Då pratade jag med min mor om det då, och hon tog med mig på sån här TM-meditation då, transcendental meditation, och hade hört det. Hon hade någon kollega som sa att det var bra liksom. Och då kunde man bli lite stabilare och lugnare om man höll på med det då. Så att det är klart, det blev ju som en inkörsport då på något sätt. Jag hade dels en lärare i skolan där jag gick. Hon var spiritist, och sen var ju min mamma spiritist, så att jag började gå på seanser här i Uppsala. Det var ju det som, vad ska jag säga, blev första steget in. Jag visste hela tiden, jag hade också känt sedan jag var, så länge jag minns, att hade inte Gud hjälpt mig så hade jag inte levt. Därför att jag hade ju tidigt reinkarnationsminnen, falska sådana naturligtvis. Och det var en hel del saker så som fanns i mitt liv. Så jag visste att Gud var där någonstans. Men jag visste att jag behövde söka honom för att finna honom. Och det gjorde att jag började med transcendental meditation. Jag gick hos psykologen och det hände ingenting. Jag blev inte bättre. Jag mådde dåligt, men att jag mådde så dåligt, det förstod jag inte. Men det var en jobbarkompis till mig som hade provat på något som heter Rosenmetoden. Ja, inkörsportar till New Age kan ju vara väldigt olika saker. Och när man talar med människor som har varit i New Age och lämnat det, så kan det ju vara allt ifrån att man har upplevt en livskris till exempel, och då söker hjälp att kontrollera en svår tillvaro. Och man kanske då får hjälp med någon typ av meditationsteknik. Ren teknik bara då. Men så småningom kanske man tar reda på lite mer om den och får reda på att man kan lägga tillägg och det finns en andlig verklighet som ligger bakom och du kan vara med och påverka den. Och så går man in och så småningom så blir det väldigt förvirrat då. Det kan vara en typisk inkörsport. En annan kan ju vara att man har väldigt mycket funderingar runt hur hänger tillvaron ihop och varför ser världen ut som den gör, om den människan innerst inne är god som en del hävdar och så vidare. Och då kanske man stöter på någon New Age-riktning som pratar vetenskap, kvantfysik ihop med andlighet och försöker att förklara, jo men det finns en andlig förklaring till det här och den går att belägga också med en modern kvantfysik. Och en människa som inte är skolad inom fysik har ju inte en chans liksom att granska de här argumenten som förs fram, utan det låter väldigt trovärdigt. Jag tror det här var man söker efter när man letar i andlighet överhuvudtaget. Jag tror att det man längtar efter, det är frid och det är bekräftelse. När vi är ute på de här nyanliga mässorna så frågar man ju människor där, för de köper ju på sig hur mycket grejer som helst. Och de plockar ner i sina påsar och de testar i olika montrar och sådär. Så frågar man dem när de kommer till den kristna montern, vad söker du efter på den här mässan? Det är ju ett jättestort smörgåsbord. Vad letar du efter här? Ja, jag letar efter frid. Jag letar efter att få ro i min själ. Jag letar efter att bli bekräftad och känna mig viktig. Och det är det som jag tror att människor letar efter. Och kan jag hitta det i den här stenen, den här kristallen som jag har köpt? Kan jag hitta det i den här meditationen som jag håller på med? Att jag blir bekräftad, att jag får fri? Kan jag hitta det på det här sättet på en nyanlig mässa? Det tror jag det är det man söker efter. Och då vet vi att vad Jesus säger, att han är ju fridens första. Och det är ofta vi får be för människor just för den här friden. För ofta när de sätter sig ner i våra helande stolar eller healingstolar som vi ibland säger då, för att möta begreppen här. Åh, den här friden, jag har aldrig känt det så här. Jag blir helt fylld och så kan de börja gråta och de känner liksom inte igen sig själva. För Jesus kommer med en frid som inte världen ger.
All den här friden som de tror de kan köpa på mässor genom att blanda de här olika filosofierna och teknikerna, det är liksom en ytlig frid som kan vara skön för tillfället, men sen måste de gå vidare och sen måste de köpa nästa grej och ta nästa steg. Men med Jesus, det är sån skillnad. New Age-mässor, eller hälsomässor som det ofta kallas, ordnas runt om i våra nordiska länder och erbjuder allt för hälsa. Fokus ligger på träning, kost, yoga och återhämtning. Brett och omfattande och något för alla. Så var står kyrkan och församlingen i allt det här? Ingen av de jag pratade med hade en tanke på att söka svar på sina frågor i kyrkan. Och om Jesus är den sanna vägen och den enda som kan ge oss verklig frid, hur har då vi som kyrka misslyckats att ropa ut detta budskap? Ja, visst är det ett faktum att den kristna kyrkan har gått tillbaka i Norden och egentligen i hela västerlandet. Samtidigt måste vi konstatera att kyrkohistoriskt sett och globalt sett så är det här en ovanlig situation som vi har haft, att ett helt land skulle på ett sätt ha varit kristet. Det är vi som har i de nordiska länderna som har korset i flaggan. Men någonting har hänt och vi måste ju ärlighetens namn fråga oss att vad är det som har hänt riktigt. Och det finns säkert många, många svar på det. Men jag för min del tänker på det att vi har inte levt ut det vi bekänner. Vi börjar ofta våra tillfällen i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Och jag tror att skulle vi leva ut det och förkunna det så skulle det inte ha blivit så här. Alltså, det finns så många frågor som nyandligheten ställer. På skapelsens plan, vem är jag? Vad är min identitet? Vad är jag som människa? Har jag något värde som människa? Vart är jag på väg? Hur är det med skapelsen? Allt det där så finns ju där i vår tro på Gud som vår skapare. Och så har vi behovet av frid. Få djupet i livet, att få frid med Gud och frid med människor och få löst sin skuldproblematik som alltid vilar över människan. Och där har vi då budskapet om Herren Jesus Kristus, frälsaren. Det otroliga, att Gud har blivit människa som en av oss och tagit på sig vår skuld. Och sen tänker jag då på det tredje också, anden. Alltså det som kännetecknar nyandligheten är ju att det fungerar. Det är liv, om vi säger det på det sättet. Det är energi, det är krafter. Problemet är bara det att det många gånger leder så fel. För att den onde han vill förvilla. Och den tredje trosartikeln med betoningen på anden, den talar ju om att den kristna tron inte bara är lära. Det är inte bara åsikter. Utan det är en relation med en levande Gud. Där den helige ande skapa tro, förnya tro och utrustar oss. Så dit hör också det här nådegåvor och församlingsgemenskap, att vi behöver en gemenskap. Så jag tror på något sätt att här har vi misslyckats. Men att här finns också möjligheter att gå framåt. Att inte alltså bli reaktiva utan vara proaktiva i ordets riktiga bemärkelse. I New Age man adresserar ju den här människans behov av självförverkligande, egen kontroll, att inte behöva vara bunden av auktoriteter, att själv skapa din eget smörgåsbord, din egen religion och så vidare. Jag tror det är det som gör att, och det är man väldigt noga med inom New Age. Och dessutom är det ju, det ska vi inte glömma bort, det finns väldigt mycket ekonomi genom det här också. Det är ju stor business genom New Age. Kurser och allt vad det kan vara. Det är mycket pengar. Så det marknadsförs ju också som om med den typen av metoder. Så att det ska locka människor in. Ja, jag tror att det är jätteviktigt att församlingen fokuserar på just vad som är kärnan i det kristna budskapet. Det handlar om att varje människa ska få möjlighet att komma tillbaks och att vägen tillbaks går via försoningen genom Jesu blod på Golgata kors.
Så fort, och där finns att det är den enda vägen som kan stilla den här sökande människans behov på djupet. Jag tror det är väldigt viktigt att hela tiden ha fokus på den försoningsgärningen. Och att det är det som möter den sökande människan. Det är där den sökande människan kan finna det hon söker. Börjar vi glida bort och ägna oss åt andra saker som i sig är lovvärda. Men missar att gång på gång återvända till att det är evangeliet, blodet och korset som är centralt. Då försvinner den kraft som krävs för att den sökande människa ska uppleva att här kanske det finns som jag söker. Sverige har traditionellt sett räknats som ett kristet land, men kan idag snarare betraktas som sekulärt, där mindre än hälften är religiöst engagerade eller utövar en religion privat. Enligt en rapport gjord av SOM-institutet från 2019 säger sig 36% av svenskarna tro på Gud. Endast 19% hade dock besökt en gudstjänst de senaste 12 månaderna. Vi verkar med andra ord inte intresserade av en högre makt, samtidigt som intresset för medium, horoskop och andra nyandliga grenar har ett uppsving. Hur kommer det sig? Alltså, vårt svenska samhälle har ju varit väldigt, väldigt materialistiskt. Redan som ung, när jag lyssnade på radion och nyheterna, så var det bara tal om det materiella, om pengar, om löner, om avtal, om strejker hit och dit för högre löner. Och jag tänkte ibland, ja, men har de inget annat att prata om? Så svenskarna har varit så totalt koncentrerade på det materiella. Så den andliga biten har inte funnits. Men nu när vi har fått det materiellt gott, så är det ju många som har upptäckt att ja, men det räcker inte för mitt välbefinnande. Så, och sen då har man drabbats av reklamen från österländska religioner och buddhism och Dalai Lamas smilande leende och tal om kärlek och allting sånt här. Ja, så har man attraherats av det där. Ja, kanske buddhismen är någonting. Jag skulle vilja säga att nyfikenhet är en stor orsak till varför man går in i det här nyandliga. Man vill pröva något nytt. Man tror att man känner kristendomen och den tycker man inte har gett en någonting. Av den enkla anledningen att man inte har gått in i den riktigt. Man har aldrig lärt känna Gud, Jesus, vad han har att erbjuda. Jag har den där gamla boken, säger man. Och så går man till ännu äldre skrifter, som buddhismen till exempel och hinduismen och sånt. Och tror att man ska hitta någonting där. Ja, jag har ju sysslat med jättemycket olika saker i nyandlighet. Jag började ju då med medium och det var ju någonting som blev väldigt stort i mitt liv. Och jag ringde såna här tarotlinjer. Och det var ju fruktansvärda pengar man la ut på detta också. Men sen sökte man ju sig vidare och jag vet det var i Jönköping en sån här New Age-mässa. Och där var ju liksom ett smörgåsbord av massor med saker inom det här. Och då hittade man böcker om mindfulness. Det fanns pendlar och det var kristaller. Så då köpte man ju lite saker och så prövade man. Jag vet, jag läste en bok om, man fick lära sig då det fanns chakra i kroppen. Och de här chakrarna då, det är ju energier. Och då skulle man få dem att snurra på rätt håll, de här chakrarna. Alltså det var jättemycket teknik man skulle liksom träna på det ena och det andra. Och mindfulnessen. Det var ju också så man skulle vara medvetet närvarande. Och man skulle liksom lära sig tekniker för hur man skulle tänka. Tekniker för hur man skulle äta. Tekniker hur man skulle gå. New Age verkar vara uppbyggt som en pyramid. Botten är bred och inkluderande, fri och alla ryms med. Men ju längre uppåt man klättrar, desto snävare blir det. Friheten snärs åt och endast ett fåtal håller måttet. Det som började med kärlek och frid byts successivt ut mot krav och måsten inom allt från kost till tankemönster. Jag hinner tänka att det skiljer sig från den kristna kyrkan,
att vi erbjuds frid och kärlek genom Guds nåd, alldeles gratis, utan ett pyramidspel. Men samtidigt smyger sig New Age med dess olika grenar in under kyrkornas tak. Svenska kyrkan erbjuder allt från kundalini-yoga till kristen djupmeditation. I en artikel från mars 2020 rapporterar tidningen Dagen om en kyrka i Stockholms innerstad som erbjuder yogapass. Prästen Roger Hjärtner skrev följande i ett inlägg om yoga på församlingens hemsida. I min tidiga meditationspraktik blev jag uppmuntrad att använda ett kristet mantra, till exempel Kyrie eleison, då jag mediterade. Idag gör jag så även i yogan, men oftast blir den kroppsliga praktiken också till en tacksamhetsbön. Ett tack till den fysiska kropp som burit och som bär mig genom livet. I flera in- och utandningar tackar jag Gud för det kroppsliga och gudomliga tempel som är vid givet och som av nåd är friskt, starkt och rörligt ännu en dag. Skribenten fortsätter. Kanske handlar det därför inte så mycket om själva yogaövningarna som om utövarens inställning. Är syftet att närma sig Gud, bortom alla ord, borde då inte övningarna kunna rymmas i kyrkorummet? Mm. Här håller han på med två olika metoder som är väldigt motsatta med varandra. Till exempel Jesus säger så här att människorna tror att de ska bli bönhörda för sina många ord. Även om man sitter och mumlar och repeterar ett ord, till exempel Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Till slut så vet man inte vad man säger, det blir ett rabblande. De här många orden kommer där. Och det spelar ingen roll om man har ett ord ifrån en kristen verklighet eller en hinduisk verklighet. Det där rabblandet. Och rabblandet är till för att man ska få stopp på sina egna tankar och öppna sig för en osynlig verklighet. Det fanns en präst som hette Hans Hof och han kom med den här idén om kristen djupmeditation. Och han sa att kristen djupmeditation har sina rötter i yoga. Han startade det här centret, eller var väl en av dem som startade det här centret i Rättvik, meditationsgården, som idag har många olika österländska metoder som man praktiserar. Så alltså det här med, även om det är något man kallar för kristen djupmeditation, så handlar det om att rabbla ett mantra, kanske med kristet ursprung. Men det där rabblandet, det blir bara ett rabbel och man öppnar sig för en osynlig verklighet. Och det är meningen att man ska göra det. Men då tror man att det är Gud man kommer i kontakt med. Och nu håller han på och försöker här komma i kontakt med Gud. Det är jättefint att han tackar Gud för allt gott han har. Men varför ska han samtidigt behöva utöva hinduism med sin kropp? Det är två system som krockar med varann här. Kan han inte tacka Gud utan yoga? Kan han inte prisa honom när han går i skogen? Hör fåglarna sjunga eller när han är i bön? Varför måste han koppla in yoga? Att koppla in sånt här med yoga, det är att försöka sammanföra två diametralt omotsatta läror. Så det stämmer inte. Många tar till yoga kyrkorna för att samla folk. Men vad gör det för gott om man fyller kyrkan med massa människor som sitter och utövar yoga om man inte ger dem Jesus? Det är helt fåfängt. Så jag skulle rekommendera honom att sluta yoga och börja prisa Gud och tacka honom för allt gott han har fått. Det vore bättre. Jag tror ju inte att vi löser problemet genom att låta, om du ser det på det här sättet, låta världen styra agendan så att säga. Att vi tar in det som är populärt och som också alla andra håller på med. Så då brukar jag tänka så här att, ja. Jag har nämligen gjort en del gymnastiska rörelser till bönen Fader vår och trosbekännelsen. Så på morgon gymnastiserar jag trosbekännelsen och bönen Fader vår. Om jag ska fara till Indien och där marknadsföra en sekulär form av de här rörelserna. Och kanske lite ge sken också av att det här är inget religiöst. Det är inte kristet på något sätt. Så visst skulle det vara bra för människor att gymnastisera lite och röra på kroppen på morgonen. Många skulle uppleva det bra att röra på sig och bli lite lösare i nacken. Men förr eller senare skulle det nog en och annan fråga.
Vad betyder det när du sträcker upp händerna? Vad betyder det att du sträcker ut händerna så här? Eller när du gör så där? Och då börjar jag förklara. Jo, det här hör ihop med en kristen tro, en bön. Och lite på samma sätt tror jag att det är med en del saker inom nyandligheten. Att på det kroppsliga planet så är det helt okej, så att säga. Men problemet blir det att när människor sen börjar ta reda på vad bottnar det här i, så då märker man att det här, till exempel yoga då, att det har ju helt klart hinduistiska rötter och en del av hinduismen egentligen, ett sätt att hitta allt det i sig själv och bli en med det gudomliga, så att säga. Ja, men den nyanliga kan ju komma in i kyrkan genom att man vill koppla av och söka ro och stillhet, och då kan det vara kyrkor som erbjuder zenmeditation och kan erbjuda olika former av yoga blandat med meditationer i kyrkan. Och så kommer man dit och så sätter man sig i det här och tycker att det här verkar jättebra. Och så pratar man om att det här är ju skönt att koppla av och så. Men det finns ju ingenting av Gud. Det finns ingenting av Jesus. Gud kanske det finns det. För det känner man ju igen. Liksom. För Gud pratar man ju om i det nyanliga som någon energi, som någon slags kosmos. Men det finns ju inget bibliskt i det här. Att vi ska hämta inspiration från österländska filosofier och religioner. Och det här smyger sig in på ett eller annat sätt just i kyrkor på det här sättet. Att hamna i någon form av New Age-gren är alltså lättare än man kanske förut skulle trott. Det är implanterat i vårt samhälle på ett sådant sätt att vi sällan ens reflekterar över att det vi utövar har något med andlighet att göra överhuvudtaget. Att kyrkor dessutom öppnar sina dörrar för dessa influenser känns skrämmande och eftergivet. Jag undrar om Bailey hade kunnat föreställa sig hur enkelt kyrkan skulle ge vika för hennes 10 punkter. Men än är inte sista ordet sagt. Och som alla vet är inte allt som glimmar guld. Skenet kan bedra.